Hej! Jag är så taggad och jag är på samma gång väldigt trött för jag filmar detta väldigt tidigt på morgonen. Men taggigheten överstiger tröttheten och får mig att känna mig bra. Jag vet inte riktigt ens hur jag ska börja förklara det här. Ni vet när man har något spännande att berätta och egentligen borde ta allting i lugn och ro från början, men allt du vill är ju bara skrika att jag skrev en bok! Klara, vi skulle ju vänta med det, men ta allting från början och så vidare. Men det står redan i rubriken. Jag har redan avslöjat det. Okej. Jag har skrivit en bok. Med mina 2 händer och ögon och hjärna så skrev jag en bok. Jättemånga ord. Och varje liten bokstav har jag tryckt ner själv. Det hade jag inte kunnat om jag inte hade haft händer. Eller varit typ förlamad. Det funkar säkert på något annat sätt om så är fallet, men det är inte relevant. Så varför skrev jag en bok? Jättebra fråga, Klara. Det är så här. Jag älskar att skriva. Jag har alltid skrivit. Jag har alltid velat skriva. Jag skrev min första bok när jag var 5. Den hette Fisken Firre och handlade om en ful blå fisk och att han hade kompisar. Firre var dessutom felstavat, så den hette egentligen Fisken Fire. 5-åriga jag gjorde honom omedvetet till världens värsta gangsterfisk, Fisken Fire. Haha. I gymnasiet gick jag samhällslinjen med inriktning på journalistik och som projektarbete i 3:an så ville jag skriva en tonårsbok. Sen fullföljde jag inte detta för jag bytte projekt, men grundidén var en facklitterär bok för unga människor i 10 kapitel där ett av dessa kapitel skulle handla om mens. Men någonstans in i arbetet så insåg jag att jag har typ 3 sidor på varje kapitel. Jag tycker det är ganska tråkigt att skriva, förutom på kapitel 8 som handlar om mens, för där har jag 15 sidor och en outtömlig källa av åsikter. Och detta berättade jag en gång förra sommaren för min agent Micke, varpå han säger okej, men du ska inte skriva en bok om mens då? Så jag skrev ett utkast och Micke hjälpte mig med att hitta bokförlag som kanske kunde vara intresserade av detta. Och så en dag strax innan jul så träffade jag bokförlaget Forum, som jag pinsamt nog kallade för Fokus de första veckorna och jag vet inte varför. Och de var så jävla bra! Så jag kände att här vill jag vara. Och de bara, dig vill vi ha. Och vi bara, love forever. Jag vet! Jag kan knappt förstå det själv. Så lagom till jul fick jag så veta att jag skulle skriva en bok med deadline 1 mars. Jag hade alltså 2 månader på mig att skriva en hel bok. Men det är alltid härligt med lite stress och press i vardagen. Men Klara, varför i helvete fick du 2 månader på dig att skriva en bok? Jo, för att vi vill ju ha ut den så snabbt som möjligt, såklart, som man vill. Och helst lagom till bokmässan som är i september. För att man hinner tydligen bli befruktad och föda sin förstfödda i samma takt som det tar att ge ut en bok idag. Det där brukar jag säga på skämt om jag tycker att någonting tar lång tid. Det här var liksom en realistisk jämförelse. Jag hinner fan döpa ungen innan jag kan hålla boken i min hand. Men okej, jag förstår om ni är förvirrade. Jag är också förvirrad, men det beror på att jag är en förvirrad människa av naturen. Så jag tänkte helt enkelt ta och bara reda ut alla frågetecken genom en liten simpel, egenkomponerad Q&A. Vad handlar boken om? Gissa 3,5 gånger. Mens. Wow. Det är listor, det är tips, det är anekdoter, det är vad är sexistiskt och vad är inte. Hur såg mensen ut genom historien? Varför skäms vi över den? Hur ska man göra för att inte skämmas? Och om jag skäms ändå, vad kan jag göra då? Vad heter boken? Ja, jag har mens. Hur så? Hur kommer den se ut? Så här? Var det inte jobbigt att skriva en bok på 2 månader? Jo, gör det aldrig. Väldigt stressigt. Vilken är bokens första mening? Min mens tog slut i förrgår. Men var kan jag köpa den? I bokaffärer och på internet, men inte riktigt än. När kan jag köpa den? Det datum som är satt för utgivning i alla fall just nu, men jag tror inte det kommer ändras, är den 23 september. Måste jag vänta till september? Nej! Och det är därför jag gör den här videon idag. För att från och med idag så går boken att förhandsbeställa på Adlibris. Om ni går in på adlibr.is/Klara H eller klicka på länken i beskrivningen så kommer ni till Adlibris hemsida där ni kan förhandsbeställa boken så att den 23 september trillar in kudunk i brevinkastet eller i brevlådan och ni behöver inte göra någonting. Ni kan sitta hemma i soffan och äta chips av valfri sort och sedan ta paketet och bara läser vad jag har skrivit. Fett bra idé, gör det!
Jag ska göra det. Nej, ska jag inte, för jag kommer antagligen få en gratis kopia för att det är jag som har skrivit den. Hoppas jag. Forum. Så ja, det var det jag ville säga. Jag vet inte vad det finns för annan info om det här som jag kan gå ut med. Den finns tyvärr bara på svenska, än så länge. Den kommer komma ut som ljudbok för de som hellre vill lyssna på min fagra stämma. Jag kommer sitta på bokmässan i Göteborg i september. Jag kommer med mer info när den kommer ut i september för att jag vill kunna hålla den i min hand och skrika lite. Jag hoppas verkligen att ni kommer tycka den är bra. Nej, nu börjar en lastbil tjuta här i bakgrunden och jag tar det som det ultimata tecknet på att jag borde hålla käften. Men ta hand om er! Och köp min bok, så ses vi som vanligt nästa vecka. Hej då!